Råne älvdal är och har under lång tid varit en älvdal i förändring. Historiskt sett har älven nyttjats för timmertransporter med nödvändig flottledsrensning som påföljd. Man har lagt älven under luppen i vattenkraftens utbyggnadsplaner under 70- och 80-talet. Idag värnar vi om den ekologiska mångfalden och älven som resurs för turism och rekreation. Vi, Råne älvdals fiskevårdsråd, förvaltar stora delar av fiskerätten längs Råne älvdal och driver en aktiv fiskevård i området. Här sitter vi vid ett biflöde till Råneälven och har precis avslutat ett elprovfiske för att undersöka om kolla om vi hittar någon öring som växer upp här. Det är ju satt ut en del öring av Råneälvens eget material. Med förhoppning om att det ska kunna bli en livskraftig stam i framtiden. Under de senaste decennierna har största delen av öringens och laxens reproduktionsområden restaurerats. Under Råne älvdalsprojektet restaureras cirka 60% av alla reproduktionsområden längs älvdalen. Idag fokuserar vi på en aktiv förvaltning tillsammans med vissa biotopvårdande åtgärder i utvalda lokaler. Allt arbete följs upp med provfisken, elfisken och dokumentation. Vi driver en dynamisk förvaltning med trädanläggningar och fångstbegränsningar samtidigt som vi försöker tillgodose variationer av fiskemetoder. Dessa begränsningar åtföljs sedan av en växande tillsyn längs älvdalen. Välkommen till ett fiske i en levande älvdal.